Jag såg att här kommer jag att sitta själv i mitt hus, jag kommer förmodligen förlora alla mina barn mm. <laughs> och jag kommer förmodligen knarka ihjäl mig. Mm. Så jag fick ett liksom, svart eller vitt, eller ett vägval. Vi ja. kanske ska börja med att välkomna alla till Våran podd. Korten på bordet. Ja. Och idag har vi ingen annan än våran mest speciella gäst som vi kommer att ha genom tiden här. Och det är min underbara pappa och din... Kära man. Christer härlig Min soulmate. Ja, vi är så glada att ha dig här. Mm. Det känns jättekul och stort och fint framförallt. Nu är vi familjen samlade här. Och du är lite nervös men det är jättekul. Du kanske ska börja med att presentera. Ska jag presentera själv kanske? Ja, jo. Hur känns det? Det är det med, min standardfråga. Ja, jag, jag känner mig nervös. Mm. Jag känner att uh, det här är jag inte van vid. Mm. Men samtidigt så känner jag att det är lite spännande. Och framförallt om jag kan vara till hjälp för andra. Som ett tjänande. Så känns det fint att vara här. Mm. Och mer. Och, och jag måste säga till er två. Mm. Så... På sidan så har jag ju sett en fantastisk, härlig grej mm. som gör att ni följer er passion och ni verkligen brinner för det här och man ser att ni har kul och gör er lyckliga. Mm. Och det är fantastiskt. Grattis! Stolt över er. Tack! Och vi är stolta över dig. Ja. Tack. Ja. Och då, då är det ju så att eftersom vi har då börjat den här podden eh, och haft flera avsnitt, bland annat så har det ju handlat om Missbruk och så, beroende och lite annat. Och då blev det ju också så att det kom per automatik frågor till oss. Om just då familjen och sen har jag också berättat om våra galna dejter. Och Men du gick liksom lite på spåret och du förklarade ja. ju lite så här varför du hade valt att lägga ner med alkohol ja. och så. Och Då var väl folk mm. mer nyfikna, att ha vad historien bakom det? Ja. Eh, och Då tänkte vi att då tar vi tar in dig såklart. Ja, istället för att vi sitter och pratar om mm. dig eller oss som relation. Och så, där, så även få höra din sida av det hela. Och då tänkte Jag så här, för jag frågade dig om du ville vara med. Mm. Du bara, om jag kan hjälpa andra så är det helt fantastiskt. För Vi har ju då varit eh, nykter och drogfria i 14 år som vi säger. Snart. Ja, i vinter. Vilket datum har du? 27 december. Ja. Vad var du? Jag har den första januari. Har jag väl. Jag bara måste tänka efter här. Men i alla fall, så har vi inte druckit alkohol på 14 år nu. Mm. Och Jag har då skrivit upp lite, för jag brukar göra så att jag googlar saker och ting mm. innan. Och då satt Vi också pratade om det innan, för att då är det ju så när man googlar då är det ju sökmotorn som bara plockar upp det första eller det som man har sökt mest på. eller vad det var. det mm. eh, Då är det inte så här, kanske, ja, hur, hur, hur sållar man i källorna eller informationen. Men jag tycker att det spelar inte så stor roll, utan det är liksom lite allmänt det som kommer fram. Och sen kan alla också tolka det olika. Yep. Så att Det är inte bara så att det står på Google, så är det, det som är det facit. Nej, men... Jag tänker att många gör så, så jag googlade bara, vad är definitionen av missbruk. Jag läser upp det lite fort. jag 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 vet att jag har gjort det förut men jag gör det igen. Beroende eller missbruk då, är ett begrepp som används i samband med alkohol, narkotika, tobak och narkotikaklassade läkemedel. Viktiga kännetecken för beroende är att man tappar kontrollen över sin konsumtion. Man får en ökad tolerans och abstinensbesvär. När man ska sluta då. då. Hur, vad skulle du säga det? Vad är definitionen av missbruk enligt dig? Min definition som jag har lärt mig är att det är en sjukdom mm. som WHO har klassat som en sjukdom. Ja. Som vilken annan sjukdom som helst. Som diabetes, eller psykisk sjukdom, Och bipolaritet och så är beroende en sjukdom. Mm. Och Den sjukdomen är enligt mig en av de mest fruktansvärda sjukdomar som finns. Mm. För Den sitter i tre delar i oss. I både kropp, sinne och själ. Och Sen är den kronisk, så man blir aldrig av med den. Och den är också progressiv. Så oavsett om man brukar droger eller fortsätter att utvecklas. så utvecklas den här inom mig för varje dag, för varje år. Och det enda den här sjukdomen vill är, låta låter ju hårt, det är att döda mig. Mm. Så det är ju eh, min definition. Att det är en sjukdom som, som behöver vara det mest viktigaste mm. att ta hand om. Mm. Om man ska fungera för sin familj och ute i samhället och vara fri. För det går att tillfriskna från två av de här tre delarna. Och det första och det viktigaste delen det är det här själsliga som är här inne som tidigare var ett svart hål hos mig. Bra, bra, du sa som tidigare, det var ett svart hål hos mig. För jag vill att vi går tillbaka ja, och börjar från när du var liten. Hur började det? Hur gammal var ja. du första gången? Ja. Om du minns det. Bra. Jag tänker bara att jag avslutar meningen med de här tre delarna. Så Själen, det går att lösa. Och Sen har vi sinnet, att få tillbaka sitt förstånd. Att man rensar bort den liksom mentala besatthet och det man har över droger och flyktbeteenden som man har. Det går att lösa. Men det som inte går att lösa det är den här fysiska allergin som jag har i min kropp. Som är ungefär som blinda fläckar i min hjärna som gör att om jag tar en drog eller någonting sinnesförändrad så tappar jag min kontroll. Och Kroppen reagerar ungefär som en nötallergiker. När man tar en nöt så blir man liksom svullen i halsen och på samma sätt så sker en kemisk reaktion när jag häller på. Så när jag får mitt förstånd tillbaka då inser jag att jag kommer inte kunna ta någonting som är sinnesförändrad. För då tappar jag förmodligen kontrollen, aktiverar hela min sjukdom och jag hamnar återigen i en dålig sits. Nu. <laughs> hur det här började. Ja, hur gammal var du? liksom? Jag tror att för mig så började det redan när jag var jättejätteliten med socker. Mm. Där jag kommer ifrån så fanns det inga Bra förutsättningar. Jag hade inte liksom lördagsgodis som barn. och jag hade inte liksom, Så jag var tvungen att eh, skaffa det jag ville ha själv. Och jag kommer ihåg där jag kommer från en förort som heter Skärholmen så byggde man ett centrum och i centrum så kommer nya affärer. Och så kom det här lösgodiset ut. Så jag gick ofta varje dag och plockade och snattade lösgodis i påsar och hade lösgodis. så Jag tror socker är det första för mig som jag blev beroende av och som jag utvecklade min sjukdom som jag har innan med. Sen så kom jag till ett seglaläger. på Finnhamn. Jag blev ofta skickad som barn på lite olika ställen för att jag inte skulle vara hemma. Och På det Så var det en äldre kille som sa att vi skulle gå ner till båtarna och sniffa bensin. Och då var jag minst, var barnet, eller om jag sju, åtta, 8 jag äh, kommer inte exakt ihåg, eller tioårsåldern. Liten. Liten. Och det gjorde vi och jag blev helt väck. Mådde dåligt. Vadå, jag, jag fattar inte det här. Tar man, alltså, Hur tar man nu bensin? Tar man tar en, sen... en trasa, man doppar den i bensindunken uh -huh. och så sniffar man in det. Och så blir andas man in alltså? Andas alltså. in. Uh -huh. Men där jag insåg att det var ett problem, det mm. var när jag själv smög ut natten efter. Aha. Helt själv och gjorde det igen. Mm. Ja, och där det. har vi den här, åter den här fysiska, alltså att den liksom vill på det igen. Men det fattade du ju inte då. Det fattade jag inte då. Nej. Men jag tyckte att jag var annorlunda. Ja. Jag skämdes och jag tyckte att det var konstigt att jag betedde mig på det sättet. Men, så det tänkte du redan det då? Det tänkte jag. Sen mm. så gick åren. Ganska lång tid där jag växte upp med mycket missbrukare, knarkare. Där vi bodde så var det nästan som en central för amfetaminet i Stockholm. Och jag såg egentligen ner på de som knarkade när jag var ung. Och hamnade egentligen lite snett i olika eller olika eller gängkulturen och så. Ja. Mm. Så det tog ganska lång tid. Jag höll på med andra stökiga saker. Tills jag egentligen gick i nionde första ring. Då är man 15-16. Ja 16, ja, 16, 16 typ. Mm. typ. Mm. Som Vad hände jag då? Jag provade min första drog. Och det var hash. Mm. Och hashet då. Återigen varför det här är ett problem för mig och inte för andra. Modde jag inte bra utav. Men mm. det jag mådde. Det var att jag. Blev helt släppt från alla dåliga känslor. Då har jag en fråga bara. Hasch, röker man det? Man röker det. Det är som marijuana fast det är liksom... På min tid så var haschet mer vanligt än gräs. Okej, så det tillhör den kategorin typ. Men man kan äta hasch också väl? Hashkaker eller? det Kan man inte göra det med marijuana då? Jo, kan allt så är konstigt, för Det är väl gräs. Det är väl bara liksom... som en... Så poängen var harsh jag mådde inte bra, men fortsatte ändå. Mm. Återigen, dagen efter och gänget, och, fast jag inte mådde bra Utav mm. själva upplevelsen så gav det mig en funktion över att äntligen få bort mina dåliga känslor. Mm. Som jag haft. Självmedicinering. Exakt. En yeah. flykt. Mm. Men det kanske inte är det man, man tänkte där och då? eller? Var det det du sig, Nej, liksom? jag tänkte bara att det var konstigt om jag mår dåligt första gången och spyr och dagen efter gör det igen. Mm. Så förstod inte jag den kopplingen, varför jag gör jag det här igen? För då förstod inte jag att jag har den här fysiska allergin som har kickat mm. igång som vill ha mer och mer fast jag mår dåligt. Mm. Utav, och det är väl det som är skillnaden på en frisk och en mm. sjuk. Men, var det här är samma veva som du blev utslängd? Eller var det innan? Alltså... Ja, det var det. Samma veva. Mm. Så du blev egentligen utslängt först och sen började du med det här för döva? Ja, som, Eller bara... ja. mm. Jag har ju också märkt att jag alltid varit en kicksökare, jag alltså, vill ha adrenalin, extrem, nära döden upplever sig är något jag går igång på och mm. har varit så hela livet. Har varit i många olika situationer. Och det fick jag om man växer upp i gäng och det händer grejer, och det är mycket slagsmål och det är mycket makt och det är mycket... Ja, det är mycket som händer <laughs> som kickar den här adrenalinet. Men med åldern så kan man inte hålla på så för att ja, många polare åkte liksom fast, åkte in och åkte på värstingresor. Och... Det där kände jag att jag inte ville göra och mm. gänget började liksom transformera sig. Och för att hitta de här kickarna som vi hade förut då, och jag så blev ju droger lite grann av den kicken. Samtidigt så hamnade jag i en situation där jag blev mer eller mindre utslängd hemifrån mm. i den åldern, 15-16 mm. Och då klart att det eskalerade fortare. Ja, vad det då för att döva, tänker jag? För att det, jag har försökt tänka på det själv, nämligen. Eh, när det, att det här med att missbruket eskalerade. Men för mig blir det ganska... Självklart, att om man som barn blir utslängd från sin familj sin trygga punkt, även fast det inte var en trygg punkt så är det ändå en trygg punkt. Det är ju så dubbelt i det där. Men att inte ha någonstans att vända sig, inte någon familj att gå tillbaka till och vara så ung som du var, då tänker jag att det är klart att man måste liksom döva sig på något sätt. för Hur ska man hantera alla de här känslorna annars? Mm. Hur ska mm. de få utlopp? Mm. alltså eller liksom hur, Vad gör man? Vad gör man, liksom? det är men Som jag har lärt mig nu, då, så alla barn och alla människor behöver ju kärlek. Mm. Behöver ju trygghet. Och när man är barn så förlitar man sig på vuxenvärlden, sina föräldrar. Och får man inte det som barn, eller ser eller lär det som barn, mm. så är det någonting som saknas inom en. Och om man är med i jobbiga situationer så skapar det trauman. Ja. Och de trauman som är obearbetade när man inte har verktyg eller får stöd mm. så hittar man ju kreativt det själv. Mm. För man står inte ut med de känslorna. Mm. Och det är de känslorna som frigörs. Så vad fyller drogerna för funktion? Jo, det är att det liksom får en bort från de jobbiga känslorna. Från den trauman, från det här osäkra och det som man går och känner. Mm. Jobbiga. Och skuld och skam och allting. Men du, du träffade ju också en, en flickvän ungefär där, samma veva. Alltså när du var ganska ung och höll på med missbruket. också. Då tänker jag så här, för att jag kan tänka mig att omgivningen, flickvän och så vidare bara... Men nu får du sluta. alltså Lägg av med det här. Det här är bara skit. Eller gömde du det först? men då tänker jag också När de väl fick reda på det så måste ju alla ha sagt så här. Det är bara att sluta. Vad håller du på med? Det är ju så samhället ser på mm. missbruk. Det är ju så här att man får faktiskt ta sig i kragen. Nu får du lägga av. och, och liksom bara lägga av. Men du och. kunde ju inte. Nej. Är det så? Nej. Och för det första så tänker man ju inte att man missbrukar den åldern. Man ser det som att man fästar mm. Och man ser det som att det ingår liksom i... Ja, sen vardag. Mm. Sen så var jag ju alltid, har varit ganska duktig på knarka på det sättet. Jag var duktig på att hålla isär och kunna hålla fasader. Ja. Och jag var väldigt disciplinerad på att alltid gå till gymmet, se bra ut, ha schyssta kläder och jobba och drifta och, och se till att liksom hålla typen fasad uppe. Mm. Så det är svårt, och även idag, att se på människor mm. om de har den här sjukdomen, om de knarkar, om de är missbrukare. För att det är ganska många som kan dölja det. Även jag gjorde det i många, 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 många år. Mm. Tills jag började bli ertappad med lite tyngre droger och man hittade det hemma och så vidare. Men J då förstod inte jag, återigen, det här är bara mitt sätt att fästa. Och det är inget fel i det. Så det tog mm. lång tid innan jag förstod att jag har den här sjukdomen. Det tog 20 år senare. Ja. Så det, det var egentligen inte först när du träffade Exakt. Mamma som du insåg att shit, jag kanske har ett problem. Exakt. Ja. Eftersom jag är skapad på det sättet att jag har blivit lite av en krigare och har sett liksom att det är ett svaghetstecken att inte kunna sluta när man vill. Så har jag också haft mycket jag hade väldigt mycket så självförakt, såg ner på mig själv tyckte att jag kan göra allting annat så bra men inte den här grejen. Mm. För jag fick ju barn tidigt när jag var 21-22. Ja, 22-23. Ja. Och det är klart när man får barn och föräldrar. så kan man inte hålla på och knarka på det sättet som man gör. Så jag visste ju att det här är ett problem men ändå så kunde inte jag göra någonting åt det. Och jag lovade mig själv så många gånger att nu är det klart, nu slutar jag men gick inte och så fortsatte jag att plocka upp igen hela tiden. Men ändå så tyckte jag att det är någonting i min situation att det är antingen problem med min flickvän, jag har lite cash, jag har problem på jobbet, på firman. Jag kopplar det till att, alltid, att det är det som är problemet, de externa. Ja, att Du menar att när det går emot dig så då är exakt. det inte konstigt att du vill droga. Exakt. Men du vill ju det även om det gick bra för dig, för då vill ja, exakt. du fira. Yes. Jag ville droga på alla känslor. Ja, det är bra liksom Men uh, det var inte förrän jag träffade mamma som det verkligen klickade till. Och jag tror att det är så simpelt, låter lite klyschigt, mm. men det är på grund av att jag, er, jag bytte ut det livet och jag fick ett val, för mm. det var ganska tuff. Och det var antingen välja oss eller välja det andra. Ja, det var ju efter sju år tror efter jag. Sju år. Var det inte något sånt? Du ja, såg nu att det här räcker. fungerar ja. inte längre. Så det simpla svaret, jag tror att det är faktiskt så enkelt som kärlek. Mm. Som gjorde att jag var så kär och var så förälskad. Och var jag var så så... Inne i det. Mm. Och jag såg att jag vill hellre välja det än det andra. Plus att jag blev rädd. Mm. För Jag såg också när du ville skiljas, mm. hur det skulle se ut för mig. Och Jag hade precis kommit från en relation mm. med två vårdnadstvister mm. ja. som du hade hjälpt mig med. Du är socionom. Så jag såg att här kommer jag sitta själv i mitt hus. Jag kommer förmodligen förlora alla mina barn. Mm. <laughs> Och Jag kommer förmodligen knarka ihjäl mig. Så jag fick ett liksom svart eller vitt eller ett vägval. Var det inte heller typ också lite som du förklarar att du såg den sidan och sen såg du kanske den här ja men, mamma, och Med mamma tillkommer ju också en familj. Och tillkommer också, alltså jag menar, jag menar, Du har ju också alltid haft mormor och morfar. Och en sån familj som du själv kanske inte har varit uppvuxen med. Så då på något sätt får man välja antingen så som på något sätt familj och så allt som du kanske alltid har drömt om och haft. Eller att falla tillbaka på så som du egentligen inte vill ha och fortsätta det här olyckliga spåret på att vara Alltså typ ja. själv. Och jag hade ju gjort det i 20 års tid mm. och hade ju under 10 års tid förstått att jag har ett problem som jag måste lösa. Mm. Men inte förstått hur. hur. Mm. för Jag trodde att det handlade om min självdisciplin. Mm. Men det har ingenting med det att göra. Det har att göra med den här fysiska allergin. Och om man får berätta lite grann om min sätt att se på sjukdomen så är det som ett kretslopp som är först en fysisk allergi. Mm. Och Sen så har vi då att, till exempel då, så om jag dricker ett glas, då sätter den igång. Den vill ha ett till glas, ett till glas. Och sen så kollar jag i mobilen efter min langare efter cola, för att då vill jag liksom ha mer och mer. och mer. Och mer. Så är jag inne i den grejen och då kan inte jag kontrollera om jag ska komma hem klockan fem eller om jag ska komma hem om två dagar eller tre dagar. Jag tappar kontrollen. Yeah. Det kan gå hur som helst. Jag kan komma hem tidigt, jag kan komma hem sent men jag tappar min kontroll. Mm. Sen så kommer ju det när jag vaknar upp till den här själsliga delen. Jag mår dåligt, jag får ångest. Jag tänker igen att jag var ute, barnen är hemma. Varför gör jag så? Jag slår på mig själv. Jag står inte ut med mig själv. Och ångesten leder till att jag blir arg, jag blir bitter och jag blir så här frustrerad. Och En människa kan inte leva så. Då kommer den mentala besattheten som en tredje del som sitter i mitt sinne och den här sjukdomen är koncentrerad i mitt sinne och gör mig sinnessjuk. Mm. För den kan inte skilja på sanning och lögn. Mm. Så vad den säger åt mig, för att du ska slippa den här ångesten nu och det här sättet. Så är det bästa du kan göra att ta en öl. För då vet du ju att du blir lugn. Mm. Och så kommer nästa det. men då? det var ju det som gjorde att jag hamnade där tre dagar senare på en efterfest ute någonstans i en förort. Och jag vet inte hur jag kom dit och, och varför. Och, mm. och. Nej, men nu vet du ju det Christer. Nu vet du hur du ska göra. Så Nu kan du bara gå ut och ta en öl. Okej, okay, då kan jag bara ta ut en öl. Men då har inte jag lärt mig att jag har den här fysiska allergin. Och så fortsätter det så här kretslopp. År efter år efter år. Tills det leder till döden. Antingen själsligt som det var hos mig. Att jag känner inte lycka på riktigt som andra människor. Kanske när jag tittar på en film eller någonting med familjer. Oh, det där ser vackert och fint ut men annars ser jag som en levande död här inne. Tyvärr. Mm. Sorgligt. Sorgligt. Mm. Tills jag liksom förstår att jag har den här sjukdomen koncentrerat i mitt sinne. Jag behöver tvätta, få tillbaka mitt förstånd. Jag behöver läka mig själsligt, få tillbaka kärlek till mig själv. I mig själv och läka det här hålet. Och sen hålla mig ifrån allt som är sinnesförändrat. Och ta dag för dag. Men betyder det här, då. om det är en sjukdom, föds man med den då? Det finns olika teorier om det här. Ja. Om det är genetiskt, om man föds med en arv och miljö. Jag vet inte varför. Jag vet bara att för mig så är den där av en speciell anledning. Och jag kan säga så här, att jag har en hatkärlek relation till min sjukdom. Mm. Lika mycket som jag spyr på den än idag fast jag inte tar droger så kan det vara att jag tar socker. Mm. Och andra så här knepiga grejer som jag kan hamna i. Men, du menar att du tränar i järnet? Ja, tränar allting jag gör, gör jag lite för mycket ja. och gör jag lite obsesst och, och <laughs> hamnar lite maniskt och, och ett beroende. Mm. Så jag måste vara försiktig med det som de kickar mina endorfiner, mitt mm. dopaminsystem, mitt belöningssystem vill jag gärna ha så extremt mycket av hela tiden. Ja. Men nu har jag sett det här, att det som fick mig in på ett nytt liv, på ett mera andligt liv, på ett mera spirituellt liv, är ju på grund av den här sjukdomen. Ja. Så istället för att vara ett offer som jag aldrig vill att någon ska vara, mm. aldrig varit det själv, så ser jag det här som en lösning. Och vad är det positiva i det här? Det positiva att använda som en drivkraft. Jag kan hjälpa andra. Mm. Om jag kan hjälpa en person att förstå det här och få komma ut där så har jag räddat liv. Den här sjukdomen enligt statistiken mm. dödar de flesta. Mm. Jag är med i ett 12-stegsprogram. och man brukar säga att 98% försvinner mm. ut och 2% klarar av det. Mm. Så det är liksom en oddsen som jag är emot. Så om jag kan hjälpa andra så är det bra. Men också att den sjukdomen fick in mig på en helt ny bana. Mm. För Jag hade mycket energi och, och hade mycket jag ville inte ta bort någonting utan att ersätta någonting. Nej. Så vad jag ersatte med, det är att jag ville förstå det här med själen, jag förstår det här med andled, det här med gud. Så jag började bli helt, ja, lite obsessed mm. i det. då. Det började ju med att du åkte iväg på ett behandlingshem. Ja yes. men vänta, vänta, vänta. Ja. Det började ja. ju med att ni typ skulle skilja, skilja oss. er? För yes. där undrar jag lite, jag är ju också nyfiken. För det <laughs> ni, blir ju... Hon ville skilja sig. Ja men exakt. Ja, men för det är så här, jag fattar att okej okay, du hade liksom feta issues när det kom liksom, till missbrukandet. Och vad mm. var det som fick dig att säga Men vänta, vänta, vänta här nu. Stopp, om inte det blir en alltså, ändring här då vill jag skilja mig. Vad var det som hände? Nej men bägaren över en dag. Ja och Jag hade väl gått ett tag och funderat och vi hade sagt liksom att men det här måste, liksom, det måste läggas ner. med det här. Och, eh, jag kände att det var så fel på något sätt. Men för min del, så jag, jag har ju aldrig förstått det här med sjukdom. Uppenbarligen för att jag själv inte har den då för då är väl där man pratar om någon som är storkonsument. Och någon som då, och den kan sluta. Om en läkare säger att det här är farligt, då kan man sluta. Medan den som har sjukdomen och läkaren säger att det här är farligt så hittar man nya utvägar eller man fortsätter ändå. Man skiter i... Som du säger, till stöden tar den ungefär Men jag kände att det här är inte bra. Så att jag måste lägga av själv. Jag kan inte hålla på att dricka alkohol på det här sättet. Eh, och själv... Jag såg att det blev en livsfara för dig? Ja. Så att du, och, och Jag tänkte också på familjen och barnen och, och bara... Alltså, nej. Ni två spårade väl ut lite? Exakt. Och Det har ju vi berättat om i avsnitt också. Att vi ut tillsammans. Så ut Jag bara mm. kände att det var så fel. Mm. Och bara Wild and crazy. Det var ju roligt där ett tag. Men, det ska vi inte gå in på nu. i alla fall. Men i alla fall, Varför eh, inte det? Eller, ja. och Då hade vi bestämt oss för att vi skulle lägga av och jag märkte att du inte kunde som mig. Alltså att nu bestämmer vi oss. Exakt. Jag bara, Åh, vi tar det här datumet. Jag vet att vi började första gången 2010, den 10 10. Då tänkte jag, Åh, vad coolt, då har man ett datum. Så och det tyckte inte jag Åh, nu har vi bestämt oss, nu lägger vi av. så och, och Jag menar på att har man bestämt sig har man ju bestämt sig. Men jag märkte att du började då smyga, ljuga och hålla på. Och du, då, även fast vi hade bestämt oss, tyckte jag, och du sa det, men du klarade ju inte det. Och eh, så kom vi till en dag som jag kallar efedrindagen, men Men ja, skitsamma. Men det var i alla fall att där kände jag då var punkten nådd. Vad menas med efedrin? Nej, men, det, får jag berätta det här eller? Ja. ja. För då var det att jag, jag skulle åka iväg eh, och handla i något centrum eller något sånt. Och du skulle vara själv hemma. Och så var jag väg och handlade. Och sen så, du ringde också och kollade. “Tjena, älskling. Så här, när kommer du hem?” Jag tänkte, vad spelar det för roll? Det har ju lärt sig sen <laughs> tillbaka när man <laughs> är liten. Det är ju för att man, inte, ja, precis, man vill veta. Exakt, ja, Barn så ringer och “När kommer ni hem?” ni för då vill vi de hinna städa undan exakt. allt. Så du ringer och frågar mig när jag kommer hem. Jag tyckte det var jättemärkligt. Men du sa så här, ifall du vill äta något så här, uh, mat. Typ. Men jag tyckte ändå att det var konstigt. Ja, så Jag fick ju säga jag bara, nu måste jag hem fort. Kände jag. Så när jag kommer hem Och så då öppnar du inte ens dörren när jag plingar på utan du var i duschen. Så här, då bara Det var mer att du stängde in dig i badrummet. Då tyckte jag, Det var konstigt. Och Sen står jag där och knackar, knackar, knackar och sen så öppnar du. Jag bara – vad håller du på med? Så du bara Va? Man ser liksom hela skuld så här. Ja, men alltså, snälla. Det, det krullar sig ah, i kinderna. Så jag bara, vad håller du på med? Har du tagit något? Du bara, nej vadå? Vad menar du? Vad tänkte du på? Har du tagit något? Och då svarar du, vad skulle du vara då som du ah, tänker <laughs> på att jag har tagit? Ja, och Sen så började jag säga, men för då ska jag rabbla upp. Då? Ska jag säga kokain, hash. Bara för att Det var ju inte det du hade tagit, så då hade du inte ljugit. Liksom. utan Du hade tagit efedrin den här dagen. Mm. Och Då tyckte du att... Ja, säg då vilken, så ska jag erkänna om du skulle Säger du isa. rätt så kan ja, jag, jag ungefär kanske så. Säga, ja. ja. Men då kände jag... Jag sa bara skitsamma, du har tagit någonting mm. och jag kan inte rabbla upp allt som finns. så att nu... Nu skiter vi det här, jag vill skilja mig. För Jag tyckte den där känslan var bara obehaglig, liksom, att inte veta. Det var otryggt. Och då bestämde jag mig, nu ska vi skiljas. Mm. Jag ska berätta för barnen. Och... Ja för ni berättade väl för oss? Ja, så satt vid matbordet och sådär. Men, och Christer bara, oh shit, nu liksom... Då hade du väl ångest? Nej, först var han här: mm. okej, okay, det är lugnt om det är så. Man skulle alltid spela lite cool först. Ja. Bara, det här blir jättebra, för nu pallar inte jag mera det här gnället. Typ, såhär. Du la <laughs> över det på mig, skuld. Såhär. Men sen när du märkte att vi satt och pratade om det... och såhär, aha, Vad ont det ska att skilja fack. oss. <laughs> Då, så helt plötsligt, säger du att du vill åka iväg. Och Jag bara, gör det. Gör vad du vill. Jag stöttar dig, för du är liksom pappa till våra barn. och åker iväg, men jag kommer inte vara ihop med dig i alla fall jag var jättesära. Och då hittade jag ett att... lyxretreat i Spanien. <laughs> <Ja, laughs> Specifikt för mig, tio dagar ja. med en terapeut bara med mig. Ja. Jag hade inte tid, jag drev i bolag och så såg inte Så du måste ju ändå med. göra lite coolt. Men jag, fortfarande Både när du åkte var vi inte så. ihop. Eller liksom, jag, alltså, jag, jag minns inte så mycket, ja. den här. jag minns bara att du åkte iväg. Ja. Och att du var, det var typ över jul och nyår. Ju, Kommer du ihåg när jag kom tillbaka? Ja, ja. typis hade skägg. Och du liksom... Nej, han hade rökelse bakom örat. Typ, ja, det och bara, jag jag så nästan som en prästkrage. Liksom. Du bara “Hejsan, vad gör du?” Du var helt annorlunda. Det hände något, mm. något där. Men Det coola är... Sen får du berätta liksom själv lite om resan. men Från den dagen du satte dig på flyget och åkte iväg mm. sen den dagen så är du nykter och yes. är drogfri. Hur yes. ballt är inte det? Det är otroligt ballt. Det är otroligt ballt. Ja. Så att... Liksom, och först när du kom hem då var jag också så här... Bara, ah, nej, alltså, ja, jag, jag kommer ändå inte vara ihop med dig. Så här. Ja. Men sen... Bara, fan. Han är helt förändrad. Och det sen, var fast jag, helt förändrad. Ja, Fast jag älskade ju den gamla krisen, mm. så det var ju inte det. Så för Det var det ju också skum. nytt. Jag tyckte så här, men gud vad han är det mm, nästan. Bara. Ja, för du är ju lite wild and crazy. Så Du började även ändra den sidan. Mm. Jag ville ju bara att du skulle sluta, ut sluta med alkohol och droger. Mm. Så det vart ju en även lite förändring där till en början. Yes. Och Sen vart jag såhär, jag vill också åka iväg. För då åkte jag iväg på så här medberoende mm. kurs. På samma ställe. Mm. Så och... ni båda åkte på en varsin liten lyxresa ja. i ja. tio dagar. Det, det för mig var det ja. bara coolt att du vågade sätta dig på ett flyg och själv ja. åka dit. Och... Jag åkte ensam Christer. <gåll> ja. jag, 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 jag Jag har aldrig gjort det innan, har aldrig gjort det efter. Men den gången då kände jag bara jo, det är det Hon här som måste. Det. Hon gjorde ja. det för kärleken. Ja. Jag gjorde det för kärleken. Mm. För sen när jag kom hem, då, tycker jag att vi liksom, då hade jag förstått också mitt eh, medberoende på ett annat sätt. Och du hade ju precis varit iväg och förstått ditt beroende. Och sen det tillsammans. Vi skulle behöva åka iväg igen tror jag. Mm. <laughs> Fast jag tror alltså det enda mera, är enda liksom... sättet att hålla ihop. För på varje beroende ja. så brukar man säga att det går fem medberoende i familjen. Ja. Mm. Och för varje relation som är dysfunktionell ja. Med de som lever med beroende mm. sjuka människor, typ som sin är partner. Lika kräpa, eller vad man är ska man kalla en frisk människa ja. så stannar man inte hos en beroende alkoholist. Man man så det betyder att man har förmodligen några issues hos sig själv. Ja. Man vill vara den här hjälparen. Ja. Man ja, ja. har ett medberoende, förmodligen. Ja. Och då behöver man ju lösa det ja. mm. själv. Nej, men Även så om man det. inte missbrukar så, så gör man. Om man andra issues. Mm. Men det är ju inte så enkelt heller. Det är ju inte så att alla nu kan gå hem till sin partner, Till sin man, till sin fru och bara “jag vill skiljas” nej, och att det är då bara “okej, okay, men då nej. slutar den andra”. Utan i det här läget, du hade ju också gått flera år och ändå känt att det ville på ett sätt sluta, vad du sa i alla fall. Ja, att du hade önskan den Önskan var inte tillräckligt stark. Nej. Så det är, ofta så behöver man nå sin botten. Ja. Och Det måste komma inifrån. Så ingen kan säga åt mig att du Nej. behöver sluta Nej. röka tobak mm. till exempel. Mm. Utan det måste jag nå min botten och äh. känna inifrån att nu ger jag upp mm. och vill göra det. det är Men då så det är det faller. väl typ lite, jag tänker så här, även på så här relationer allmänt. Mm. Alltså Typ som relationen jag var i som inte var alls bra. Där spelade du ju ingen roll vad till dig. Utan det var sen när jag väl bestämde att nu mm. känner jag mig redo, ja. då kontaktade jag ju dig och bara, så. hallå, mm. kan vi ses? Så det kom ju från mig. Ja, så. men hur ska man göra som anhörig då? Så då menar du att jag inte skulle sagt så här, jag oh, ah, vill alltså, skiljas. Det, det var ju tydligen ju uppenbarligen bra, bra i vårt fall. Det ja kärlek. Så det betyder att man kan inte förändra andra människor. Nej. Men man kan ta ett aktivt val själv vad man själv vill vara med på eller inte. Mm. Och är man med en sjuk människa mm. som inte vill förändras ta sitt ansvar. Mm. Då är nog det bästa sättet mm. att ta sitt ansvar och göra en förändring med sig själv. Mm. Och det att gå därifrån. Att gå därifrån ja. eller att ställa vissa krav, göra vissa konsekvenser som gör att den personen får välja. Så jag gjorde rätt? Du gjorde helt rätt. Ja, Att jag sa att jag inte Absolut. vill något mer och sen var det upp till dig att välja. Yes. Liksom. Då blev det svart på vitt. Ja. Men sen jag tror jag också att det var rätt att du sa det där med att oavsett. Så kommer jag inte vilja vara med dig för då blir det ännu mer Då blir det inte heller att du känner att jag gör det För att få kvar för att få, få, få kvar henne utan Du gjorde det för att du vill bli bättre för henne ja. Alltså så men att du visste inte om du skulle lyckas få tillbaka henne eller, alltså, eller inte Eller visste du det? Trodde du det? Nej, Nej. Det var inte mitt fokus igår utan mitt fokus var då att få reda ut det här varför mm. Och det Fick jag hjälp med på den här terapin som jag var i Spanien. Mm. Som bröt ner mitt ego första tre dagarna. Och fick mig att inse att den jag trodde jag var, var inte alls jag. Jag hade mm. ingen aning om vem jag var. Nej. Så jag hade spelat en massa roller. Jag skulle vara den coolaste polaren, mm. bästa mannen, pappan, arbete, bolaget, chef. Mm. Allt det där var bara hur jag ville att andra skulle uppfatta mig. Mm. Det var bara ett spel. Det var mm. bara massa roller. Mm. Så när man tar bort de rollerna, mm. och då hade jag kommit bli 37 år. Mm. Det är därför jag blev skum. För Jag Nej. blev ju på något sätt identitetslös. Ja. Jag visste inte vem jag var. Jag hade Nej. tappat bort mig helt. Mm. Och I grunden då så var jag tvungen att gå tillbaka ända till jag var liten ja. och börja om mm. med en egen uppfostran. Fast jag var 37 år i kroppen mm. så var jag som ett litet barn här inne. Ja. Och Det betyder att det jag visste då, mm. Det var det här tolvstegsprogrammet som löste mina problem ja, och som jag har sett verkligen. funka mm. liksom bäst av ja. alla. Och där har man en manual mm. hur man ska ta sig ifrån, men framförallt hur man ska leva efter andliga principer. Mm. Och det var det enda som jag visste var rätt. Så det betyder att jag gick omkring med den här boken, jag ratade de här mm. texterna som fanns och vågade bara hålla mig till den som min manual för mm. att hitta tillbaka till mig själv och uppfostra mig själv. Ja, nu vet ju inte alla vad det är. så jag tänker så här, När du kom hem från, från resan... Sen kontaktar du... Då finns det möten då i stan. Det finns AA, NA, massa olika. Vad är NA? För narkotika. Anonyma mm. narkomaner. Mm. Sen har du AA, det är och du, Anonyma alkoholister. alkoholister. Ja. Men du sen har valde... för OA, för overeating. Sexuell, äh, Jaha, sen har du för är det då, spel, då? sexuell. Sen har du för spel. Mm -hmm. Men ja. principen är att det finns en blå bok som skrevs på 30-talet. Akron Ohio, som startades av två personer. De hjälpte varandra. Mm. och De gick till läkare och sjukhus som inte kunde förmå att på ett vetenskapligt och Enkel. ett logiskt akademiskt mm. sett lösa detta i och med att det också har den här själsliga delen mm. som man inte har inom läkarvården. Och det erkände de läkarna där, att mm. vi, det står utom vår kontroll. Mm. Vi behöver en extra dimension av hjälp. Mm. Och Det är den här andligheten. En högre kraft. en högre kraft mm. Och Brist på kraft, som det står i mm. den boken, är vårt största lemma. Och För mig är kraft det är kärlek. Mm. Man... Men Jag tänker mer så här, att du berättar liksom mer hur man går till väga. Ringer man någonstans? Mm. går du Hur vet ja. du var du får tag på mötena? Ja. Hur gjorde du liksom de här olika stegna? Men Jag tänker också jag måste ja. bara, För jag tänker också så här... Det, det som är så himla bra... Det är ju som du säger, På något sätt fick du gå tillbaka till men, dina barndomstrauman och ta tag i allt det. Exakt. Men det tror jag det skulle jag säga, det behöver nog... Alla, alla gör här. alltså inte bara om du ja, har liksom... Missbruk. Exakt, Nej. utan det skulle jag nog säga att alla. alla behöver. Sen måste du nog det som du gör än idag, som jag också tycker att... Alltså, man måste förstå att den här sjukdomen som du har, att du kommer för alltid behöva... Det är inte så att det så. finns någon quick fix, Nej. att du går på de här mötena och tror Nej. sen att nu är jag frisk, nu är jag fri. Nej, utan du jobbar varenda dag yes. med dig själv och ditt inre. Och så. det har man de här... Alltså, ja, men sjukdomen så måste man göra det. Ja. Mm. Och det tror jag är också ett steg att förstå att okej, okay, för... likadant är det ju också med alltså, till exempel träning, nu ska jag inte jämföra träning och missbruk men eh, om du tränar hårt och tror att okej okay, men nu blir jag fitt i kroppen, okej okay, men så fort du äter någonting sen så kommer du gå tillbaka till din normala mm. kropp. Och Då kommer du gå tillbaka till, alltså du är eller sluta tag. Träna, ja. Exakt, ja, alltså. Du är bra ett tag alltså från alkoholmissbruk. men så fort du tar någonting kommer du gå tillbaka till det. Så därför är det ju, du kommer för alltid behöva jobba. göra en förändring i din livsstil som du kommer få fortsätta jobba med. Yes. I och med att den här är kronisk, den är progressiv så måste jag ständigt ha ett andligt handlingsprogram. Så mm. gymmet är ett bra exempel. Du kan inte gå till gymmet och titta på redskapen och bli fin i kroppen. Mm. Du måste rycka i redskapen, du måste jobba. Disciplinerat. Och slutar du jobba så sjunker mm. du ihop och du blir ofitt Exakt. Så precis, en bra jämförelse med gym. Du måste mm. ständigt för att hålla dig frisk och hålla dig bra. Frågan är hur man kommer in. Mm. och Det finns ju um, lite olika sätt. Det finns mm. Google, det finns telefonnummer och det finns olika gemenskaper. Så det är bara att ta sig dit och vara modig. Knacka på. Det är anonymt, det är öppet. Man behöver inte säga någonting. Man kan sitta och lyssna som jag gjorde i mitt första möte. Jag satt och skakade på en stol, mm. skämdes, vågade knappt gå in men jag tog mig modet. För jag var på min botten, jag hade en stark önskan. har en förändring. Och sen efter det så finns det massa hjälp på de här mötena. För deras största och viktigaste uppgift är att hjälpa nykomlingar och andra. Mm. För att på så sätt hjälpa sig själv. Mm. Som det är i det tolfte steget. Du kan bara behålla det du har fått genom att ge det vidare till någon annan. Mm. Därför är det här programmet är så fint. Utan att det kostar pengar, utan att du behöver känna att den personen gör så mycket för dig gratis. För den personen gör det här för att den behöver göra det för att själv hålla sig frisk. och Den har gått före dig och du tar rygg på den och tillsammans hjälper ni varandra som en kedja. Mm. Så det är otroligt effektivt och det, det enda jag har sett fungera. Ja, och I 14 år så har du gått flera gånger i veckan. Yes. Det är helt otroligt också. Jag har ju en förmåga att vara disciplinerad mm. och har ju en drift och, och har ju en stark finsk siso i mig förmodligen. Ja, <laughs> så alltså det jag bestämmer mig för, ja. det gör jag. Ja. Och det är det jag vill ge budskapet till andra. Jag hade en sponsor som jag har jobbat med. Vad är sponsor? Berätta. En sponsor är precis så som jag berättar nu att jag hjälper andra ja. genom att göra de här tolv stegen, föra vidare min kunskap och den mm. erfarenheten jag har skaffat mm. till andra nykomlingar. Så lite som en life coach? Ja, lite som ja. en life coach. Man... Min elev, jag är mm. hans lärare och han är eleven och tillsammans hjälper vi varandra. Så att genom att jag lär ut det jag har mm. lärt mig så lär jag mig själv och jag får ut det till den personen, kan rädda den mm. och när jag gör det i ett universalt liksom så får jag den kraften tillbaka. Mm. Det kan ni känna om ni är goda, ni ler till kassörskan, mm. ni öppnar dörren, ni gör gott för andra. Yes. Så Lite så som ge gott, få gott. Ge först mm. och få sen. För Då är det på ett möte. Om man går till exempel på ett CA-möte så frågar man ju är det någon som är här för första gången. Så. Och då också, är det någon som är eh, beredd att vara... Vad heter det när man hjälper? Dem? Sponsor. sponsor. Mm. Och då räcker man upp handen, och så räcker du upp handen. så att att du är beredd att vara sponsor. Mm. Och sen efter mötet, får den nykomlen, om den vill gå fram till någon av de här ja. som har räckt upp handen och säger ja. att de och är sponsor. De är... Och så får man hjälp. För det, det är viktigt att veta nämligen att om jag nu har den här problematiken Ja. Jag kan gå dit, sitta tyst, lyssna, spana in, sen kan jag vända mig till någon efter mötet. Som du känner har ja, någonting som du vill kanske. ha. Ja, och gå och fråga den, hej vill du bli min sponsor? Ja. Så man är inte ensam i det här programmet, man får hjälp. Ja, exakt. För det tycker jag är så fint, mm. att vi brukar tänka på att varje kväll klockan nio så ringer det ju till dig, I, har gjort det i flera år och sen någon period kanske du inte har liksom, så många eh, sponsorer men oftast har du alltid någon mm. Och så bara oh, hejsan, ja, men okay, hur har det gått idag, hur känner du? Ja, men det är bara att ringa, finns här om det är något. Och annars körs vi imorgon klockan nio igen. Sådär, som att man liksom det är har en check in. Ja, exakt, mm. och det är som att man har en vän och en stöttning. För är det någon som förstår mig om ja. jag skulle ha den här missbruksproblematiken, det är ju du. Exact. Jag har varit där själv, vi sitter i samma båt. Exakt. Och, det där, och du blir hjälpt när du ligger på. Då känner du att oh, nu har jag, jag hjälpt den här bort. personen. Det känns så bra. Och den var, åh oh, vad att han hjälper mig. Ja. Det är så det så himla fint liksom, program. Problemet med den här sjukdomen är att det är också väldigt mycket skuld och ja. skam. Mm. Och det ska man liksom ta bort. Ja. Helt och hållet. Mm. För det finns ingenting att skämmas för. Mm. För är det här en sjukdom. Så kan inte jag rå för att jag blev född med den här sjukdomen. Nej. Precis som en diabetes går det inte att skämmas över sin diabetes för att den har fått den för att den mm. beter sig. Nej. Så Jag behöver bara se det här som en sjukdom. Det är inte jag. Jag gör fel saker men jag är inte fel. Jag är mitt gudomliga jag, min själspartikel här mm. inne. Min själ här inne är helt, från om vi nu kallar Gud eller mm. universum eller vår skapare, så är den ren. Den är kärlek, den är ljus och det är mitt sanna jag. Det andra som har tagit över min kropp, min sjuka mm. jag, har fått göra sjuka grejer för att jag har inte förstått att jag är sjuk. Mm. Och en sjuk människa som dessutom har sjuk i sinnet är sinnessjuk. Så ja. det är klart att jag olöst och utan att jag har fått hjälp med det här gör sinnessjuka saker. Mm. Mm. Det betyder inte att det är per se mitt riktiga jag här Nej. inne. Men så så är det. Man får liksom skilja på sin beroende sjuka personlighet mm och sitt rätta gör ja där inne. Och tvärtom också, mm. tänk istället vad modig du är som faktiskt har tagit tag i det här själv och mm. sökt hjälp. Ja, man ska se det som verkligen. en sån sak istället. Ja. Att så här, exakt, att, positivt. Ja, ja, att det är Vända exakt, exakt, Inte som du säger att, det är, att man lägger skuld och så att så här, åh, det är skamsligt mm. att man har den här problematiken. Tvärtom, kolla vad modigt du mm. Vågar mm. Det faktiskt ja. ta det ut genom att ja. alltså, fråga efter hjälp. Oftast handlar det också om okunskapen hos andra. Ja. För det är därför du skäms. Det är ju för att om mm. andra har okunskap om om alkoholism och man tänker på att med det bara lägga av då är det ju så här: då lägger man det på dig, att du är dålig som inte bara slutar. Precis som diabetiker, när det ligger okunskap att man tror att diabetiker har då sockersjukan, som den kallas för i folkmun att jag har fått den för att jag har levt för onyttigt och bara tryckt i mig massa socker, och så här, tror många att man har gjort. och Då går jag skäms för att jag har diabetes för att jag har påkallat den själv genom osunt levende. och så är det ju även för en missbrukare. Det är ditt fel, alltså, det är ju bara att lägga av. Mm. Det är ju inget problem. Typ så. Man tror att det handlar om disciplin. Ja, exakt. Eller att om man lever i en relation, att den gör det på grund av att det är något fel på mig. Ja, exakt. Ja, ingenting med den personen Nej. göra mm. ja, men Kan du förstå det här med anhöriga? Hur de känner? Vad ska jag göra? För det fick jag faktiskt många frågor om. Då står det så här. Ja, min kille han, har, alltså, han dricker jättemycket. Vad ska jag göra? Någon skrev om någon farbror, någon släkting, någon skrev om sitt barn. Alltså, det verkar vara en maktlöshet hos dem runt mm. omkring för att Lite som du var inne på, att det är ju man själv som måste komma till insikt. Och Vad ska då omgivningen göra? Och det sa ju det här Som en, ett par så kan man ju sätta sig så här... Att, vill jag fortsätta att vara med den här personen? om den, alltså, Man gör ett aktivt beslut själv då, att gå vidare. Men som förälder, till exempel, eh, eller att någon det är någon så närmare släkting, vad gör man då? Vad gör man som barn till en, en missbrukare? Liksom? Man... Se till först och främst att skaffa sig kunskap och det är ungefär som ett flygplan som störtar när man säger åt mamman att först ta Ja, syrgasen. syrgasen mm. Innan man ger barnet. Mm. Så Innan man kan hjälpa sin anhörig. så hjälper man sig själv. Ja. Och För att hjälpa sig själv Då måste man förstå problematiken. Ja. Och Det bästa sättet då det är att ta sig till sånt här anhörigmöte mm. och börja lära sig om den här sjukdomen. Mm. Och börja förstå hur mina issues ser som anhörig. Mm. Hur jag kan göra, skaffa sig kunskap, verktyg, kraft Hjälp, support mm. från andra. Mm. För man är oftast själv, man har ingen att prata med, man är ja. skäms. Man vill inte prata om den anhöriga med andra. Nej. Outa familjens mörka, dysfunktionella beteenden mm. Men då har man andra som sitter i samma båt även där. som har receptiv. Så möte. Möte. Ja, är det bästa. Absolut. Och var hittar man dem då? På nätet. På nätet också? Mm. Att man googlar bara? Yes. som jag brukar göra. Medberoende, ah, medberoende och, så går man på det. och Sen tänker jag, då, som du sa, lite, att du kom in på den spirituella banan. Kan jag bara... Nu börjar jag le. Ja, <laughs> du För att eh, Lite som du var inne på, att det blir att man går från en sak till en annan. Det är som att du måste få fulfill yourself. Man hittar något nytt, man tar nya vägar, man utvecklas. man liksom ah, det är ungefär som att man... Jag tänker ibland som att man är troende. Många upplever jag blir nästan troende när de ska lägga av med droger. och så. Man läser de som har suttit in ungefär, bara, oh, jag börjar tro på Gud och så blir de liksom religiösa när de hamnar i någon sån här... Man behöver hjälp av en större kraft. Liksom. Och, eh, jag ser det spirituella lite som en tro, liksom, att man tror på något nytt. Så här, något annat som ska ge en kraft liksom, att gå vidare i livet. Kan du berätta lite så här, kortfattat om din spirituella, liksom, hur du kom in på det och vad du tänker där? <laughs> Men I min sjukdom så är min själviskhet och självcentrerad, mitt starka ego, mm. det som är det största problemet. Ja. Och ett ego vill alltid kontrollera, så mm. jag har ett stort kontrollbehov. Och när jag kom in i det här och började läsa om Gud och mm. andlighet och att det var det som var mitt problem, då ville mm. jag förstå och kontrollera. Och jag är rätt manisk av mig, Jätte. så jag började forska i det. Så jag mm. började läsa 248 böcker mm. i vad Gud, andlighet, spiritualism är. Helt manisk. Jag hade tre böcker hemma samtidigt och plöjde en massa med information och kunskap. Mm. Och det lärde mig att det har ingenting med religion att göra. Nej. Andlighet är, har ingenting med det att göra överhuvudtaget. Mm. Så jag började se att de 248 böckerna, de olika lärarna, religionerna, gurus och allt vad de nu De säger ungefär samma sak mm. på lite olika sätt. Men det gav mig en grund att stå på. Men det gav inte mig svaren som jag sökte. Nej. Och det som är så häftigt, är, nu har jag påsökt på sökt det här i 14 år. Och mm. rätt extremt. Om jag börjar med 248 ja. böcker så kan ni ana vad jag gör idag. Ja. Så har jag utvecklat det till en, en passion, hobby, det som jag älskar att göra. det som jag drömmer om att göra på heltid. Mm. Och det är att ligga ensam i Amazonas, i regnskogen. kan vara ett sätt. Ja, eller vara i pyramiden ett, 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 eller vara var i grottor och precis, allt vad det har en varit. En spiritual väg, va? Indiana Jones är ja, mitt exakt. senaste ja. <laughs> kall här och hobby. <laughs> ja. Så hur jag kom in i det här med det som är så fantastiskt, det finns ingen stopp, det finns ingen djup. Nej. För att idag så handlar livet om, tror jag och mitt liv, om att know yourself. Mm. Och det finns ju både, det finns ett sånt djup. Mm. För vem är vi egentligen? Om mm. vi nu har en kropp, sinne och själ. Mm. Vad kommer själen i? Har vi levt förut här på jorden? Har vi mm. tidigare liv? Ja. Lever våran själ samtidigt på andra platser just nu? Mm. I andra dimensioner? Oj, oj, och varför ja. är själen här? Mm. Och hur inkarnerar vi en kropp? Ja. Alltså det finns sådana stora frågor som ja. är helt fantastiska. Ja, och hur spännande. kan vi vara till nytta? Mm. Och egentligen själar connectade till samma urkälla. Mm. Vilket gör att vi alla som sitter här i rummet, är vi egentligen från en och samma? Hör vi egentligen upp Är vi egentligen samma? Mm. Så när vi pratar med varandra, så pratar, pratar till vi sig med, <laughs> till sig själv. Ja. Gör vi det kärleksfullt? För mm. det är ju så vi vill bli behandlade. Mm. Så borde vi behandla oss själva genom att vi behandlar andra så hela tiden. Mm. Icke-dömande, unconditional love mm. och massor med saker. Mm. Som älskar. är svårt att ja, komma mycket, in på ja, nu på nio minuter. Ja. Men Det jag vill säga är att det finns en lösning. Mm. Det finns andra saker här i livet som man kan fokusera på, som man kan lägga tid på. Som är helt fantastiska. Mm. Och när jag var liten så var det mörkt. Sen kom jag till ljuset tack vare den sjukdomen. Jag är jätteglad för det. Mm. Tack vare kärlek. Mm. Men det som jag vill säga är att jag kunde inte ens drömma om det fantastiska livet jag lever idag. Nej. Men det kommer inte gratis. Nej, exakt. Jag måste jobba med det dagligen. Mm. Utforska. Jag har haft många, många sponsorer genom åren. Eftersom de här två procenten är det som statistiskt sett klarar sig så är jag en av de som är långtidare och har klarat mig länge. Mm. Fick ett samtal idag från en som jag tror på har gjort alla rätt i den här boken. Jag har tagit återfall. Ja. Efter flera år. Mm. Och ja, det är sorgligt. Det är sorgligt. Ja. Mm. Problematiken är att allting det du sätter före att hantera din sjukdom mm kommer du förmodligen förlora. Ja. Vilket gör att man säger att man måste börja med det här. Det är som en cancersjuk patient Säger inte nej men jag ska inte åka nu och ta mina mediciner. Min livshotande. Men i den här sjukdomen, eftersom vi är sinnessjuka, så säger sjukdomen till oss. Vet du vad, du har gjort de här tolv stegen. Du har mm. varit nykter nu i 14 år. Ja. Du behöver inte det här längre. Nej. Du är frisk. Mm. Så säger min hjärna. Mm. Så jag måste hela tiden få in en annan kraft. Mm. Få bort mitt ego och få mitt förstånd. Ja. Och utveckla det hela tiden för att hålla mm. bort den ja. sjuka delen inom mig. Mm. Men gör jag det mm. så får jag ett fantastiskt liv. Alltså ett liv som är... ja ah, Det går inte ens att beskriva hur mm. fantastiskt det är. Och du sa de här liksom stegen. Alla människor borde göra det. I USA så fick jag lära mig att det är i CV en positiv personlig utveckling om man har gjort de här tolv stegen. Mm. Mm. Så jag skulle rekommendera alla, alla, att om man har eller känner, kanske, mm. gå till ett möte, sen efter, mm. gör de här tolv stegen, mm. se det som en personlig utveckling, mm. sen finns det andra livet kvar. Mm. Gå tillbaka om det inte här var någonting för dig. Mm. Ja. Jag håller med, man ska göra ett försök i alla fall. Yes. Ja. Definitivt. Och jag finns fint. här. Och ni finns här, så ja. fortsätt att bomba med frågor. <laughs> ja. Fortsätt fråga efter hjälp så ska vi ja. hjälpa alla vi kan. Ja. Precis. Och ni som tittar på det här och lyssnar ni kan alltid vända er till mig, framförallt för jag svarar alltid på alla frågor. Och om man har frågor till dig också så kan mm, de ju vända sig till det. mig. Precis, för jag kan tänka mig att Många har kanske frågor och funderingar nu när de har hört det här och kanske vill höra ännu mer. eller så och så vidare. Så och vidare. Tack för att du kom! Tack. Jag, jag hoppas att bli. vi har sått lite frön och inbringat lite hopp. Det är väl det som är det viktiga, hoppet har ju lämnat oss ja. när vi är på den mörka sidan. Men ja. det finns hopp. Det, det finns, finns hopp. Det är fantastiskt att tänka så. Vilken familj ja. vi är! Tack båda. Tack för att ni finns. Tack ja. för att ni gör det ni gör. ja tack. stolt över er. Stolt över dig. Men ja. Då tackar vi ja. för dagens avsnitt och hoppas att vi har kunnat åstadkomma någon hjälp. Ja. All hjälp är bra hjälp. Mm. Tack. Tack.